Under sommaren så har ju den svenska kronan förstärkts en del till glädje för de som har åkt utomlands. Inte jag. Men varför har det blivit så? Och framför allt, vad kan vi förvänta oss under hösten på valutamarknaden? Tommy von Brönsen, valutastrateg på Handelsbanken, han är här med oss. Välkommen Tommy. Okay. Ja, innan vi grottar ner oss en smula extra i den svenska kronans sommar så undrar jag om du kan dela med dig av en kort Crash course. Eh, om vilka faktorer det är som egentligen påverkar en valutas värde. Den kanske allra viktigaste eh, faktorn är väl räntan. Mm. Eh, och I valutavärlden så är det hela tiden det här med relativa spelet. Då, för att en valuta, värdet på en valuta ställs alltid i relation till en annan valuta. Mm. Eh, så Därför måste man jämföra då räntorna i de här olika länderna. Eh, så får man en högre avkastning, typiskt att stiger räntan i ett land så brukar också den valutan stärkas. Mm. Det är väl den kanske allra, allra mest primära faktorn. Mm. Sen har vi det mycket det risksentimentet. När mm. det går bra på börsen då brukar de lite mer riskfyllda valutorna stärkas. Går det dåligt då brukar kanske dollarn, då, som är en av mm. de säkraste valutorna, stärkas. Mm. Att vi har hela det här spelet, och sen finns det ju alltså, ja, mängder av andra mm. faktorer som, som påverkar. Oljepriset exempelvis kan, ju, kan ju påverka vissa valutor mer än andra. Och sådär. Föredömlig crash course, tycker jag. Eh, som vi ser av en graf här, eh, så förstärktes kronan under sommaren mot euron och den förstärktes även mot dollarn, som vi kommer att prata om lite senare. Det här är trots att världsläget varit väldigt instabilt vilket ju vanligtvis inte brukar gynna kronan. Varför har det varit så? Här ser du grafen om du ser, vill se vad jag talar om. Ja, just det. Precis. Vi har ju, vi har ju, dels hade vi en, en förstärkning av kronan i... Eller en, för en, försvagning av kronan, eh, en försvagning av kronan i, i början av sommaren mm. alltså från mitten av juni och fram till mitten av, av juli. Mm. Och det var väldigt mycket drivet av, av svenska räntor. som följ. Det var Riksbanken som var ute i slutet av juni och eh, skickade mjuka signaler om att eh, nu är det räntesänkningar på gång till hösten. Det var mer än vad marknaden hade väntat sig. Sen fick vi inflationsutfall också i mitten av juli. Eh, som, som kom in lite lägre då i Sverige än vad, vad marknaden hade trott. Eh, så Även det fick räntan att falla och kronan att försvagas. Sen såg vi då en, en reversering lite av det här mot slutet av, av juli och början av, av augusti. Och det var inte svenska som drev, utan det var amerikanska räntor som drev. För det var det amerikanska inflationsutfallet kom in lite lägre. där också. Då, eh, som gjorde att Man prisade in lite mer från Fed. att de och sen dessutom då, kanske primärt så fick vi en del signaler under sommaren om att amerikansk ekonomi börjar bromsa in lite. Grann. Och det det liksom kulminerade sen då när man fick non-form payroll-siffran i början av augusti. Då hände det saker. Så att då, då följde räntor ytterligare. Ja, och av den här grafen som vi såg så svängde ju kronan såg vi från 12 till 11 och sen så har den fortsatt gå upp och ner det senaste året. Brukar det svänga så här mycket? svänga så Eh, det brukar ju vara lite svajigt i kronan. Mm. Så, så, så är det, det är ju en känslig valuta mm. så, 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 så brukar det vara. Eh, För att den är så ensam och liten eller varför är den så känslig? Ja, Den, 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 den påverkas ju av väldigt många av de här olika faktorerna. Just det. Så den är högt exponerad mot olika faktorer. Eh, andra valutor är inte fullt lika exponerade som kronan är kanske mot, mot de här olika eh, osäkerhetskällorna. Så det, var inget, det har inte varit något anmärkningsvärt i de här svängningarna vi har sett i, um, i kronan under det här året? Så att säga. Nej, inte, inte egentligen så. Nej. Annat än att det också är en ganska osäker värld som vi är i. Så att, som räntorna har stigit, man försöker Where? bekämpa eh, inflationen och eh, det finns en stor osäkerhet kring hur ekonomin klarar av det här. Jo, det är ju det vi har vi pratat om mycket de senaste åren. här. Mm. Hur kommer det gå? Blir det en mjuklandning, hårdlandning, kanske ingen landning alls? Exakt. Och det är där vi tampas nu. så att liksom Enskilda makroutfall kastar ju oss mellan de här olika mm. marknaderna. Marknaden svänger ju väldigt mycket. Då. Centralbanker och vi prognosmakare är kanske lite mer stabila. Skulle jag säga. Men... Om du får säga det själv. Ja. Ja. Och apropå hur kommer det kommer att gå, då, hur ser era prognoser ut framöver när det gäller kronan mot euron? Kommer att fortsätta stärkas? Ja, men vi har en starkare krona. Kronan är ju på väldigt svaga nivåer mm. historiskt sett. Ja. Eh, så Det är en undervärderad valuta som kommer att stärkas. Eh, mycket hänger ju på att Fed kommer sänka sina räntor. Kan man säga att svenska kronan är världens mest undervärderade valuta? Ja, om man frågar IMF, så säger de det. I alla fall. De säger det. Eh, och vi lutar väl också åt att den, den är ju väldigt undervärderad. Sen, mm. sen, Kanske det finns det annan valuta som är ännu mer mm. Men, men både, både svenska och även norska kronan är på svaga nivåer. Vad räknar ni med att en euro kostar vid årsskiftet? Vi eh, lägger om våra prognoser just nu. På öret! <laughs> Nej, men, eh, om, om det blir som vi tänker oss, att, att Fed kommer inleda sina räntesänkningar här och mm. går fram med dem under hösten här och, och början av vintern, så, så tror jag ändå att, att eurokursen kan vara ner mot 11 mm. kronor. Mm. Över till USA. då. Om vi tittar på en annan graf, så ser vi en liknande utveckling. Volatilt, med en klar förstärkning under sommaren. Är det samma faktorer som påverkar här? skulle du säga? Ja, men det är det. Mm. Det, är det, absolut. Och det blir kanske ännu tydligare mot dollarn. Då, mm. Det här var ju mycket dollardrivet. Alltså vi pratade om att Amerikanska räntor sjönk. Det är absolut samma faktorer. Med tanke på kommande presidentval i höst, då, spelar det någon roll för dollarns styrka vem det är som vinner? Ja, det är ju svårt att säga i det. så vet man inte riktigt exakt vilken typ av politik de kommer vilja gå fram med, då Harris kontra Trump. Men lite grann vet vi. ju. Eh, vet inte, det finns liksom flera lager av osäkerhet. här för Man vet inte heller hur mycket av den här politiken som de kommer, kommer kunna genomföra. Nej. Det beror ju på hur det ser ut i kongressens eh, båda kammare. Mm. Och, och, men men eh, som det ser ut åtminstone då, så, så kan man ju tänka sig att om Trump vinner så blir det kanske lite mer dollarstyrka än, än, än äh, med Harris. Sen tror ju vi på, på svagare dollar ändå. Mm. just av de andra skälen, men, men Trump han är väl lite mer protektionistisk och in liksom mm. liksom lite mer tullar. Sådär. Mm. Tullarna påverkar ju. Eh, kommer ju förmodligen då att det kunna driva upp räntorna i USA. Exempelvis. Mm. Man, vill, man vill införa tullar, tullar på importvaror in i USA då för att liksom, liksom, försämra konkurrenskraften för de här utländska aktörerna då, som exporterar in i, i USA. Mm. Eh, och, eh, det kommer att innebära att de här priserna på de här varorna kommer att stiga då för de amerikanska konsumenterna. Så att, eh, Ökat inflationstryck och högre räntor i, i, i USA innebär starkare dollar. Mm. Och vad tror du att dollarn, är, prognosen för den, vad kostar den vid årsskiftet? Ja, men den kanske kan hamna strax över 10. Mm. Mm. Stort tack för att du kom hit. Mm, tack.